Goddag, goddag! Nu är jag tillbaka med lite mer GTA V igen. Tänkte det var dags att köra lite mer. Och ja, fänta runt lite mer så får vi se vad som händer helt enkelt. Var beredda på helvetet. Tack så mycket, du öppnade just vägen till döden. Hallå! Sorry, det var inte meningen, det var bara reflex. Oj, nej, nej, jag vet, alltså jag är så ny med den här, jag har aldrig kört stridsvagn förut. Måste testa lite knappar här. Ska vi se. Ja, det går bra, det går bra. Hoppsan, ah, det var fel igen där, det var inte meningen. Fan, jag lär mig så småningom, det kommer ta sin tid. Nu jävlar. Buss! Välkommen. God morgon! Sorry. Måste nog byta jobb. Till buss! Såja. Är det en chans att fly? Fly. Försök att fly. Ja, du får ju fan köra snabbare än sådär. Kom igen. Tänk på dem du har med dig också. Du vill inte döda dem. Skitsamma. Sorry. Bort från mig. Fan, jag skjuter bara lite folk. Alltså, de här människorna behöver dö. Ni skickar helikoptern, vad gulligt. Här då. Den ser jävla beast den här. Ja, lycka till med det där. You can't catch me. Åh, oh, plan! Kan jag träffa det? Kan jag träffa det? Kan jag träffa det? Måste träffa det. Ja, okej då. Kanske jag var lite överdrivet. Shit. Nu kommer SWAT också. Fan, en till helikopter. Ja, det är förlust. Nej, det är förlust. Okej, det är... Vad fan? Okej, det där var värdelöst, jag erkänner. Ska bara mosa lite över er här, lite snällt. Så går man i vägen. Yeah. Ännu en helikopter. Skjut på nu. Får leva en liten stund till. Sluta följa efter mig. Vi ser lite hyfs. Faktiskt ska jag på väg hem till mitt hem. Jag ska döda min familj. Shit! Oj, oj, oj. Vägblock som att jag kommer hjälpa. No more vägblock for you, guys. Hehe, va? Vad fan var det där? Hur kunde... Okej. Okay. In the blimp. Jag kom på att jag har inte så bra flying skills med Michael. It should not be that difficult. Hehe! Den lyfter. Den lyfter. Det känns mindre nu när man kör den själv. Men det är en fin stad. Det ser ju mer ut som en missil, för fan. Bomba stan! Varför inte? Kom igen, släpp bomber. Som en gigantisk missil. Folk borde ju fan vara skiträdda när den här åker över. Vänster. Ja, det går inte speciellt snabbt. Det är verkligen cruising här. Hur nära kan jag komma till marken då? Innan allting går åt helvete. Jag ska mosa genom motorvägen. Professionell körning igen. Åh, vad fan! Hur kunde jag... Kom igen! Kom igen, du kan klara det. Kom igen. Upp! Upp! Kom igen! Lite till! Lite till! Nej, men far, nej, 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 nej. Okej, okej, okej. Jag tänker inte upp, nej. Kom igen, vad säger du nu då? Ingenting, nej, just det. Så jävla ägd. Kom igen. Möt mina fegisar. Take the bazooka. Helikopter. Inte länge till. Hehehe! Sorry.
Alltså ni måste ju fan se er för. Alltså ser ni inte den här jävla... Ni är ju fan blinda. Men vad fan har gett de här körkort? Ni borde ju se för fan. Kiroki, vad ska jag nu ska jag landa min blimp. Där uppe, perfekt. To the construction. Okej. Okay. Jag vet inte, det kan bli trångt alltså. Jag försöker. Okej. Okay. Ja. Landa. Igen. Okej, okay, det var perfekt. Alltså jag brukar inte vara självmordsbenägen. Åh. Va? Vad fan dog jag av? Hoppa över. Åh, jag hänger med den. Vad fan var det där? Väger du så mycket, Michael? För fan banta. Vänta. Stanna, sa jag. Hallå. Ah, nej. Nej, skit i att stanna när jag säger då. Så, kan du stanna nu eller? Nej, du får köra fortfarande. Det är en cirkel med. Jaga mig. Fan. Så, äntligen. Ge mig den här nu. Sorry, måste låna den. Kan jag inte äta den för? Mhm, grillen är inte på. Okej. Okay. Ska vi grilla korv? Shit, det ska vi inte all... Vad fan, jag kom inte ut! Okej. Okay.